Jag fick ett mejl i veckan om en kvinna som var jätterädd för att spricka. Hon beskrev sin rädsla som att den påverkade hennes graviditet och att hon blev jätterädd för att föda barn för att tänka om hon skulle spricka. Och om det är så att du är rädd för att spricka så är det jätteviktigt att ta reda på varför du är rädd för att spricka. Är det så att du har hört andra människors upplevelser av att spricka eller kanske läst om andras upplevelser? Eller är det så att du har svårt att förstå hur en baby ska kunna komma ut ur din vagina rent fysiologiskt? Är du rädd för komplikationerna om du skulle spricka? Vad är det som är grunden till din rädsla? Och när du vet det så kan du börja förbereda dig för att känna dig mer lugn och inte lika rädd för att spricka längre. Det kan vara viktigt för den som inte förstår hur bebisen ska komma ut genom vaginan och hur det är möjligt att ta reda på fysiologiskt hur du fungerar. Vi har jättemycket plats i vaginan. Vi har som ett litet dragspel som sitter inne i vår vagina, som precis som ett dragspel går att tänja ut när man drar ut ett dragspel. Så kan också vaginan bli jättestor inuti. Det gör att barnet får plats när det roterar ner genom förlossningskanalen. Vårt bäcken är inte heller statiskt utan det är rörligt, vilket gör att bäckenet också kan flytta sig och göra plats för bebisen genom förlossningen. Vi har också en bäckenbotten som består av muskulatur och vävnader som är jättetöjbara och mjuka. Och när vi spänner oss vid vaginan så blir det här hårt. Och när vi slappnar av så blir det mjukt. Och det tar tid för bebisen att ta sig ut. Vilket gör att vävnader och muskler genom krystfasen får tid att verkligen tänja sig och göra plats så att bebisen ska komma ut på ett följsamt och enkelt sätt. Det är också viktigt att känna till att den här muskulaturen är jätteknuten till vårt stress- och rädslosystem. Så om det är så att du känner dig ensam eller stressad eller rädd just i krystfasen så kan det försvåra födandet. Vilket gör att det du också kan förbereda dig för är både hur du kan hantera värken. Vad är det du behöver våga göra? Vad är det du behöver göra för att kunna ge dig hän till kroppen och lita på kroppen genom värken? Vad behöver du för verktyg och för tankesätt för att våga lita på din kropp? Och vad behöver din partner eller din stödperson för att kunna stötta dig i den här fasen av födandet? Vad är viktigt för hen att tänka på? Och vad behöver du och din partner eller stödperson från personalen i den här fasen? Och det kan naturligtvis vara jättesvårt att veta innan. Men tänk på, vad får dig att känna dig trygg? Hur vill du ha det när du befinner dig i en situation där du kan ge dig hän åt din kropp? Behöver du uppmuntran, stöd? Behöver du omsorg, omtanke? Behöver du få känna dig lyssnad på? Behöver du tydliga direktiv? Alla de här sakerna är sånt som brukar vara viktigt i krystfasen. Och genom att förbereda dig för att veta vad du behöver så kan du till exempel läsa Föda utan rädsla-boken som jag tycker är en fantastisk bok för att förstå hur kroppen fungerar just i rädsla, stress och lugn och trygghet. Lycka till!